Roger, 6-3 den första semifinalen i CHL. Först och främst din bild av matchen. En ganska svårspelad match mot ett jätteskickligt lag och med väldigt mycket utvisningar som rycker sönder rytmen i matchen. Men jag är väldigt glad att vi vinner, att vi gör mycket mål och att vi, ju längre matchen går, hittar ett sätt att spela mot Pilsen. 6-3, tycker du att det är representativt för matchen? Ja, men det tycker jag ändå. Jag tycker vi gör en bra match och vi hade bud på några till, så att det tror jag är rätt så rättvist. Vad är det som gör att det kan rinna iväg då? Ja, men jag tycker vi, som jag sa, i andra perioden hittar vi ett sätt att spela så att vi kommer ner i deras zon och får skapa lite oreda, och då har de problem att fånga upp oss när vi får upp den fart. Dina California Twins då, Rhett och Ryan, vars 3 poäng, vad säger du om deras insats idag? Men de är jättevassa där i powerplay tillsammans. Jag tyckte nu spelade de med den skärpa och höll upp tempot på det sättet som vi vill i powerplay. Att de spelar snabbt och rakt och attackerade målet. Så när de är så här skärpta, då är de jobbiga att spela mot. Nu är det en 3-målsledning som följer med ner till Tjeckien. Är det bra? Är det dåligt? Vad säger du om det? Jag leder ju hellre med 3 än jag ligger under med 3. Men sen så är det... Det är ingenting man behöver tänka på när man ska starta matchen, och det vet vi. Vi har varit i den här situationen förut, så vi behöver åka ner med ett tankesätt att vi ska vinna matchen, ingenting annat. Tänker du någonting på att ni är nära en ny final? Nej, inte än. Vi är bara halvvägs i en semi. Det är väldigt mycket hockey som ska spelas kvar, så vi vill spela ännu bättre i match 2. Okej, tack så mycket. Tack.